Nu ska vi se här, Ragnar. Vi skönner oss var vi ska sätta oss någonstans. Kan vi sätta någonstans den gången? Mm. Frågan satt vi där uppe i den lilla stålstussningen. Men nu ska vi sätta... Nej, fan, det är ont i den där måten. Måste börja där ut! Måste börja där ut! Nej, måste börja... Ut! Här, vi jävla bra platser som vi sätter på den här stålstussningen, eller? Ja, det är ju jättebra. Det är ju de bästa platserna. Det är min bästa plats! Varför är det ingen som har satt sig här, då? Nej, men har man köpt sina platser, man kan ha fått den. Ja, ni har köpt biljetter till de platser där ni sitter, eller? Ja, ja. Jaha, ja, vi köper aldrig biljetter. Nej. Det har vi inte gjort på 25 år. Vi plankar in. Vi plankar in, det är vi. Ja, de märker inte det där uppe, för de har fullt råsälja sån popcorn och godis. Ja, de märker inte det. Vet du fan som inte, de tycker till ögonen på den där, och jag hoppar i mitt raket upp, och de har åkt in i helvete på den här sidan. Jag har inte alltid märkt dem först nu. Vad säger du? Sträckte du ryggen nu när vi hoppar över? Jag tror de har högt att det med den är bättre, men det är uppe som de märkte att de har så högt att det inte följer alla ordna. Nej, Ragnar, nej, de har inte... Nej, det är klart de inte har höjt staketet. Så dumt. Det är du som har blivit lite stel i ryggen och gammal och sånt. Ja, det kan också. Det är sånt som händer, ja. Så är det. Jaha, hej, hej. Hej, hej. Rut heter jag. Ragnar. Nej, Ragnar, min gubbe. Ut med lilla fin tjej. Ja, var ni här förra året, eller? Nej. Det var inte bra i fjol, men inte med dödstängen. Det var inte bra. Jättedålig föreställning. Vi var, det hände ingenting. Vi satt och tittade, hände absolut ingenting. Riktigt värdelös fjäs, måste jag säga. Men det var bra, för vi kunde sitta var som helst. Vi satt runt på olika ställen här. Åh nej. Nej, men platsen är inte att de måste må byta på fången. De säger till in, man kan känna över. De blir så jädda för bara. Vem är det som inte tänkte om att byta på fången? Det är jag. Lägg av den då. Ja, men den är inte... Tryck på knappen. Vilken knapp, den ser stor hem! Där var du, du kom. Nu är det förlåt. Det gjorde ingenting, det gjorde ingenting. Så, nu sätter vi oss. Har du kissat? Nej. Du var ju där uppe innan, vad gjorde du då? Jag köpte en dricka. Köpte en dricka till? Jag var törstig. Törstig? Du drack ju upp allt med ett vatten i bilen. Ja. Och sen när vi åt kebabrullen i Örkeljunga, då drack du 3 starköl. Ja. Så här uppe drack du 2 koppar kaffe. Ja. Och nu har du druckit den. Ja. Och du behöver inte kissa. Nej, jag behöver inte kissa. Jag har inte kissat sen vi åkte hemifrån. Ja, men snälla lilla ut. Om jag behöver kissa, då säger jag till dem att jag tissar i så fall. Men jag behöver inte kissa, men jag tror på toaletten. Men jag tissar hela tiden, men jag tror inte att tissa. Åh, gud. Du kissar inte under föreställning. Jag ska inte kissa under föreställning. Så går det så bra, vi sitter här. Ut. Ja. Jag måste bajsa. Mår ni bra? Ja. Det kan ändra sig. Nu tror ni säkert att jag menar att det kan ändra sig till det sämre, men jag tänker faktiskt tvärtom. För vi som ska underhålla er här ikväll, vi är otroligt ystra. Så det ni kommer att få uppleva de närmsta timmarna, det kan man nog närmast liknas vid ett korsläpp, tror jag. Men ni ska vara alla hjärtinligen välkomna till Vallarnas 25-årsjubileum. Tackar. Ja, det är faktiskt 25 år sedan vi startade här. Det kanske inte känns så, men det syns. Ja, jag börjar bli lite gammal. Men det var faktiskt så här det började en gång i tiden. Jag stod ensam långt före vallarna på traktorsläp i de här kläderna med en gitarr på magen. Det känns nästan lite hemtamt på något vis. Stefan! Va? Står du här och ljuger nu? Hej! Vadå ljuger? Ja, men du var väl inte ensam? Ni var väl ändå 2? Ja, ja, men det var ändå inte du, Siv. Nej, men jag är inte Siv nu. Nej, vem är du då? Kristel! Ja, så det här är alltså Stefan och Kristel? Precis! Ja, men så är vi ju en utav var sort. Och det är väl bra i detta jämlikhetens tidevarv.
Jag menar, vi måste hänga med lite i utvecklingen och bli lite moderna. Mm. Är det något mer som är fel? Nej då, Stefan. Annars känns allt precis som förr. Ja, förutom då att du har blivit lite rund om magen. Pop. Jag bygger tak över nöjesfältet. Så meningslöst. Ja då? Att bygga tak över något som är nedlagt. Vad fan? Hej, hej. Jaha. Här kommer alltså en Kristel till. Nej, jag heter Annika. Herregud, jag har jobbat ihop 25 år. Du kommer inte ens ihåg vad jag heter. Klart jag kommer ihåg vad du heter. Men du börjar bli mer och mer lik din morsa, tycker jag. Känner du min morsa? Nej, men man vet ju en gammal käring ser ut. Stefan! Vad är det? Det där har vi kivas nu. Nej, det gör det inte. Nej. De kivas inte. Här sitter ju en massa goa människor och bara väntar på att få ha kul, eller hur? Jesus, vi får nog ta det lite försiktigt ändå, för det här är lite som ett kärleksmöte. Man kan inte bara börsa på det här viset. Du menar alltså att vi ska gå ut och pilla på dem lite först? Nej, det vet jag inte. Ja, det gör vi! Nej, det gör vi inte, Joje. Nej, det gör vi inte, Joje. Synd. Ja, men det är ändå bra att vara lite inkännande och empatisk, tycker jag. Men klart, vi människor är olika. Det är... Ja, det är skillnad på folk och folk. Ja. Till exempel när det är fest. Då brukar det finnas två kategorier. Den ena kategorin vill åka hem så fort festen är slut. Den andra kategorin vill hålla på och festa hela natten fram till morgonkvisten. Och ofta så är de här bägge kategorierna gifta med varandra. Ja, jag tycker det är dags att vi män och kvinnor börjar bli lite trevligare mot varandra. Jag menar, vi gubbar kan alltid jobba lite hårdare. Vi skulle till exempel kunna köpa blommor så där bara utan anledning. Aldrig i livet. Varför inte det? Skulle jag köpa blommor till min fru utan anledning? Ja. Då tror ju hon att det finns en anledning. Och den anledningen hon tror, då räcker det fan inte med blommor, det ska jag säga. Nej! Nu ska vi inte stå här och bara räcker oss elakheter från scenen, tycker jag. Det är rätt mycket. Lite lagom elakt räcker bara. Ja, lagom är ju bäst, heter det. Ja, fast vi har ju aldrig blivit anklagade för att bjuda på något som är lagom från den här scenen. Så jag vet inte. Men lagom är ändå något av det svenskaste vi har. Ja. Och eftersom vi har mer än lagom många gitarrer här på scenen, tycker jag vi sjunger en låt om det. Ja. Men bara för att jämställdhetens namn jämna ut det hela, så tycker jag vi presenterar vårt husband. Ja. Ja. Välkomna in på scenen, Yvonnes kusiner! Mitt första möte med en flicka minns jag som igår. Detta är ju mycket länge sedan, som ni förstår. Det hela hände faktiskt i en Volvo Amazon, som stod på stadens torg, och flickan hon var därifrån. Jag pussade och nosade och drog i hennes kinder. Och vad jag då förstod, så fanns det inte något hinder. Jag trövade mig neråt i min nya karriär. Då säger flickan plötsligt, när jag äntligen är där: nu så är det lagom, nu så är det lagom. Det är med Pinterong i Rom, Paris och Rom från Pragon. Att vi svenskar bor i landet som vi kallar landet lagom. Här ska allt vara lagom, så att det blir lagom. Det vet inte de i London, Rom, Paris och de från Pragon. Att vi svenskar bor i landet som vi kallar landet lagom. Efter tunga dagar kommer lördagen till sist. Då glömmer man att hela långa veckan varit trist. Man hoppar i sin festkostym och blir som Fred Astaire. Och njuter av att se att alla kompisar är här. Snapsarna till maten gör att livet det känns toppen. Konjaken till kaffet maximerar överkroppen. Med uppknäppt skjorta möter man så groggens glada tid. Men då säger kloka hustrun hans, som sitter där bredvid: nu så är det lagom, nu så är det lagom. Det vet inte om i Rom, Paris och Rom från Pragon. Att vi svenskar bor i landet som vi kallar landet lagom här.
Varför tror ni att vi står och sjunger denna sång? Varför är den inte kort och inte heller lång? Av texten blir man faktiskt varken ledsen eller glad. Och tempot på den är ju varken sving eller ballad. Så nu sitter ni nog säkert där och grunnar och funderar. Ja, jag tvivlar på att någon den skiten applåderar. Det kvittar, men håll med oss om att nog är denna låt som livet är när det är mitt i mellan skratt och gråt. Nu så är det lagom, nu så är det lagom. Det vet inte de mer om Paris och de från Prag. Att vi svenskar bor i landet som vi kallar landet lagom. Här ska allt vara lagom, så att det blir lagom. Det vet inte de i London, från Paris och de från Prag. Att vi slutar låten nu och hoppas att vi slutar lagom. Hallå här! Hallå här va? Hallå här va? Hallå här va! Hallå här va! Hej, ja, nu är det på detta lilla viset att det här är inte jag detta va? Eller som ska köpa det som jag ska köpa. Eller, utan det är min bror som ska köpa det som jag ska köpa. Han kunde inte följa mig in till stan idag va? Inte för att han är inne i stan så ofta heller va? Men nu skulle jag ändå in till stan idag va? Då frågade han mig om inte jag kunde köpa det han behövde idag va? Då sa att jag kan göra det om du vill det va? Så kan du bli hemma idag va? Ta honom då. Hur så glad han blev då va? Så nu är han hemma och jag är här va? Och jag har helt glömt vad det var han skulle ha va? Men det var något konstigt som jag aldrig har hört talas om. Det var något konstigt namn. Aktivt kol kanske. Det var det. Just det, det var det. Har du det eller va? Jajamän. Bra, då vill han ha det då i så fall då va? Hopp, hopp, hopp. Vad ska han ha det till? Ja, en del använder ju det när de ska bränna sprit hemma. Va? Nej, det var det jävla man fick. Inte min bror, inte för han är med i de här Jehovas syskon. Så sånt håller han inte på med. En del använder det till hönsen när de är dåliga i magen. Den är det. Den var, så är det ju. Det, nu när du säger det, nu kommer jag ihåg det. Hönor är dåliga i magen, så är det. Det skrek han faktiskt efter bussen när jag åkte. Köp aktivt kol, hönor är dåliga i magen. Så är det. Då räcker det om en halv deciliter. Ja. Nej, fan, nej! De är väldigt dåliga i magen hemma. De både spyr och skiter om vartannat. Alltså, nej, det räcker inte. Hur många hönor har han, tro? Hur många hönor har han, tro? Har jädra med tunnet räknar dem, vet du? Jag vet faktiskt inte vad man ska säga. Nu är det stört om möjligt. De springer runt som yra hönor och spyr och skiter om vartannat. Jag vet faktiskt inte. Man 4? 5? Hönor? Nej, liter. Går nog åt. Ja, 5. Nej, fan. Ta 10 ifall tuppen skulle bli smättat. God dag. Nu. Jag skulle ha en takonvering. Jag brandsprull. Nej, det är fel gubbe. Berätta, det här är fel gubbe. Det är ingen idé att prata vidare. Hallå här, vad är det? Det är en annan gubbe som är här innan. Jag ska kalla på honom så han kommer ut. Hallå, där är han. Där är det. Det har kommit in någonting här som vill hälsa, va? Men då jag tittar lite själv. Det är någonting mer som jag behöver. Min bror behöver. God dag. Jaha. Jag skulle ha en takonvering av brandsbruda. Oj då, brinner det på landet va? Ja. Eller det kanske är en apparat i källaren som har exploderat. Jaha, brandspruta. Ja, men då måste jag informera er om att vi har blivit försäkringsombud här. Och då undrar jag förstås, är ni rätt försäkrad? Jag tänker om ni bara har försäkrat halva lösegendomen när det tände, va?
försäkrat tänderna i halvlösegommen. Jag måste bara fråga, det heter de här små käka flaskor i den här lada här bakom. Jag har aldrig sett sådana små käka flaskor förr. Vad är detta för små käka flaskor? Essenser. Essenser? Det skulle han ha med, va? Ja, man har ju dem för att få en annan smak på spriten som man har köpt. Så. Jaha, så då köper man en sorts sprit och häller med den sorten som blir en annan sort av den sorten. Det måste bli mycket billigare och mycket mer ekonomiskt. Nej. Jo, va? Nej. En hel arena kostar väl 175, och vad var det där? Skåne, 185. Tias skillnad, den lilla flaskan kostar 15. Du förlorar på varje flaska, ser du. Då är det lite hönor han ska ha detta då, va? Jo, nu... Va? Så att hans ägg smakar Skåne. Inte för att han där på några ägg, men ändå. Nu, varför ska jag ta ut tänderna? Va? Jag skulle bara ha en brandspruta. Självklart så ska du få din brandspruta. Men vi tar det här med försäkringen först. Alltså, tecknar du en hemförsäkring hos mig här idag så följer det med en reseförsäkring. Vad är Quetala? Jo, men jag måste bara fråga, har du sådana stora vita 25 liters dunkar med svarta kurkar på? Berätta, har du sådana? Ja, det har jag på lagret, men nu har jag en annan kund här, så om du kunde lugna dig så vore jag väldigt tacksam. Jaha, jag kan ta det långt, bussen håller tempo, så jag har inte bråttom, jag ska inte störa, för sådana är inte jag, vill inte störa. Nu är det ju inte jag som ska ha dem med dunkar, va, utan det är din bror! Just det, men jag ska inte störa. Nej, jag menar. Han ska säkert ha det, bara lite hönor, va? Vi har en idiot i butiken idag. Namn? Nej, jag känner inte honom. Ett namn? Oliver, ja. Bengtsson. Och när är ni född? 20. Alltså, vilket 20? Det som kommer efter 19. Jo, det förstår jag, men vilken månad? Februari. Tack. Det är den som kommer efter januari. Precis, men vilket år? Väl varje år. Ja, vi släpper det så länge. Gift eller sambo? Ja. Ja, alltså hur är förhållandet till den ni lever tillsammans med? Spänt. Då skriver jag gift. Yrke? Jag har ett litet lödesågverk där hemma. Där jag gör lite av varje. Barn? Nej, sillalöder. Har ni barn? Jaha, vi har två döttrar. Så ja. Det är töser bägge två. Minsan. Två barn och sen undrar jag. Och så har vi en pajk. Jaha, då får vi vänta. Han heter Egon. Ja. Det stavas Eg. Ja, tack, det behövs inte. Tre barn och sen undrar jag. Och så Sun. Jaha. Så då. Det är klart lille Sune ska vara med också. Fyra barn och sen undrar jag. Sune är en katt. Vad i helvete? Men han är som ett litet barn. Han är med oss nästan jämt. Ja, precis. Men nu måste jag bara fråga. Är ni alltid så här långsam? Nej, jag blir fort trött. Men jag ska inte ha någon försäkring. Nej, jag skulle bara ha en brandspruta. Ja. Men det ska vara snabbt expiert. Mm. För traktorn står på garn och brinner. Ja, det var en sak till jag behövde, eller min bror behövde. Men jag orkar inte mer. Nej, ut med er bara, bägge två. Va? Alltså jag tror att ni bunder, ni blir dummare för varje gång ni kommer in till stan. Hur ska det då gå för dig som är här jämt? Kom.
kommer hon. Ja! Fick hon med en nyckel? Fan! Ja, strunt i samma, vi kan låna Per Erik. Ja. Jag begriper inte varför du har så brått med dynga. Det tror väl hågen det är brått med dynga. Vi måste laga glipare i loggan innan eftermiddag. För till kvällen blir det regn. Tror det blir regn? Tror! Du, det så jag när jag bara gör rensa i förmiddags. Fullt av svarta fläckar på fenorna. Regn? Ja. När älgera skubbar mulen på norrsida björkera, då blåser du upp. Blåser upp? Nej, det kallar fan inte blåsa upp när skatorna sitter en och en i stora flockar på taket. Jag har väl aldrig hört något så dumt. Då blir det väl snö i sådana fall. Snö? När Holgers och katta sitter vid uthuset och slickar sig, då blir det oska. Oska? Men är du där fiser hon alltid med vind. Oska, det blir det när hovhultens assöer springer runt i cirklar som äggarsjuka hönor. Och hönorna, de ligger fortfarande där de lagt sig. Oska. När paddorna skriar och möre så ligger söra stilla och det är sen gammalt. Och hon sa, vet du, hade det varit snö i luft hade jag känt dig med skanker. Jaha. Och hennes skankar delar lika trovärdiga som en trebent ko i motvind. Mia skanker har spått vär ena sin gubba aset pesar rakt. River det så stormar det, kliar det så hetar det, verkar det så kallnar det och sticker det. Då sa hon vet att hon inte dimmar långt bort det så där sket hon så rätt i näven. Och vad säger hennes visa skankar om väret i eftermiddagen? Jo det sa hon vet att de har målat hela möra och då blir det regn. Regn? Regn. Regn? Regn. Det var ju det jag sa. Skit ner det. Det har jag gjort. Ja. Jag tror du annars jag går så sakta för? Ja. Vore det inte trevligare att ha sådana väderflickor på TV4? Jag tänkte jag skulle sjunga lite seriös visa för er nu som handlar om min favoritårstid. Vilken är er favoritårstid? Sommaren, ja, det är min också. Och jag ska därmed sjunga en liten visa om detta. Micke har lovat att hjälpa mig. Micke, är du klar? Va? Är du färdig? Nej, det är jag inte. Jag tänker inte vara med heller. Var inte barnslig nu. Barnslig? Jag går inte ut på scenen i de här kläderna. Skärp dig och kom in. Ja, jag tänkte bara att vi skulle tänka på en underbar sommaräng med alla blomster man kan tänka sig och alla dofter man förstår. Ja. Så allvarligt talat, detta är inte roligt. Ja, de verkar tycka det var rätt kul. Ja, de tycker det, men jag tycker inte detta är roligt. Nej, men du ska ju illustrera sommaren här. Och varför ska du ha så roligt jämt? Kan du inte göra något seriöst någon gång? Seriöst? Ja. Är detta seriöst? Japp. Att jag står här och ser ut som något jävla ogräs? Ja. Som sagt, tänk er på en underbar sommaräng med alla sorters blommor, alla dofter, insupa en härlig badstrand. Vad är det? Vad det är? Det är ett felplacerat nummer, det är vad detta är. Ja. Men vi kom ju överens om att göra detta. Jaha, det mötet var inte jag med på. Nej. Men nu när vi ändå är här får vi ändå försöka göra det bästa vi kan av situationen, eller hur? Ja, det borde gå härifrån. Ja. Jag tänkte att vi alla skulle drömma oss tillbaka till midsommarafton. Midsommarafton? Ja. Det tror att de kommer ihåg vad de gjorde på midsommarafton. Nu är det ju inte säkert att alla här firar midsommarafton som du brukar göra. Jag ska säga det att det finns väldigt många som jag som har ont av sommaren med allergier och pollen och sån där skit. Man kan inte ta hänsyn till alla som har ont av allting. Du kan inte hylla något. Hylla? Ja. Menar du att hylla den svenska sommaren? Precis. Så jädra dumt. Va? Ja, men vadå? Åh, jag tycker om den svenska sommaren. Ja, med. I fjol var den på en tisdag, ska jag säga det. Jävla dumt. Ni känner säkert igen melodin och ni får gärna sjunga ja, med. Ja, men kör igång detta nu då så vi blir färdiga någon gång så jag slipper att stå där så ut som en jävla psykedelisk blombukett. Hur ska jag få veta om du håller av mig eller ej när du aldrig säger att du älskar mig?
bara det blir sommar får jag svar. Kära lilla du, ty då ska jag spörja. Blommorna det är sju. Midsommarnatten plockar jag klöver och timotej, karibacka och ängsull och flyga för gay. Blå klockor och violer. Och sen drömmer jag om dig. Och då vet du att jag älskar blått dig. Nog har jag förklarat att du är min egen hjärtevän. Lovat mig din trohet om och om igen. Men kan hända att någon gång ibland tvivlar du ändå. Bara det blir sommar ska du visshet få. Midsommarnatten plockar jag klöver och timotej, karibacka och hängsull och blyga förgätmigej. Blå klockor och violer. Satan! Och sen drömmer du om mig. Och då vet jag att du älskar blått mig. Tack så mycket, tack så mycket. En gång till då, ja. Midsommarnatten plockar jag klöver från timotej, karibacka och ängsull och flyga för hittegäng. Blå klockor och violer. Satan! Och sen drömmer du om mig. Och då vet du att du älskar mig. Ah, shit! Fy fan, jag hoppar jävla låten! Hjärtligt välkomna till Mårdakrets byalags årliga årsmöte som hålls en gång om året varje år. Just i år ser det inte riktigt ut som det brukar, som ni säkert har sett. Det är Holger som tvunget skulle ha hit en orkester. Så det blev dessa då. Och de kallar sig Yvans kusiner för att alla utom två är Yvans kusiner då. Ja, hur undrar ni så här möt? Alla utom tre. Alla utom tre är Yvans kusiner. Vem utav er är det som är Yvans kusin då? Han har slutat. Oh, herregud. Så här är det i alla fall. Vad händer på mötet? Jo, punkt ett, punkt två, punkt tre. Presentera ordföranden nu! Kan du vara tyst? Jag håller ju på att gå igenom punkterna. Ja, men avslöja inte det nu. Det är spännande. Räkna i bandet. Det blir fräckligt. Ja, vi gör det, säger det gjort. Bannat. Ja. Då ska jag be för att presentera vår ordförare, Holger. Hej, Stamora Klev! Det var det fria möte igen nu. Jävlar i dag! Tänk på ett dag och på den matan borit! Då känner vi då ta luften nästa lite tappen ut. Jump. Det var lite kort, eller? Jag tycker det räckte. Räckt? Nej, det gjorde inte. De kom inte igång med hoppa och studsa. Det var mövfräckt kvar. Nej, precis. Det är bra så. Jaha. Det var gott det sista. Ja, men det var bra ändå. Gott ni kom, pojka. Härligt. Ja, det var 25 000 i sjön. Tråkigt. Kostade de 25 000? Ja, och en backläsk. Va?
Var fick du de pengar? Vilka har tagit de pengarna någonstans? Nej, nah, det vill du prata inte på tal om jakt. Hur är det med er i byn nu för tiden? Det är underbart att se er igen. Tänk att ett år går så fort. Och nu är det också byamöte igen. Vad i helsike Maj-Britt, vad i all sin tid har du gjort med hovet? En ny frisyr eller? Svart på sidor och vitt i mitten. Det ser ut som en liten grävling tycker jag. Ja, piffigt. En mopedhjälm. Är det mopedhjälm? Ja, det vet du, lär Maj-Britt och mig i Bert Idoffs. Nej, Bandidos. Jävla skillnad. Ja, skiter det, ta punkt ett. Punkt ett, ja just det, vi hoppar rätt in på punkten. Det är bra, Maria, att styr upp detta. Hur har det gått för Mårdaklev gångna året? Har vi gått plus eller minus? Vi har gått en minus i år. Har vi det? Mm. Det är Staffan som har flyttat till Egypten och blivit muslim. Nej, muslim heter det. Precis. Ja, så där bor han nu, Staffan. Eller, han heter inte Staffan längre heller. Han heter Mustaffan. Så jag ska skicka något till honom eller så skriv då bara Mustaffan i Egypten. Så kommer det fram. Det tror jag faktiskt inte att det gör. Inte, är det Postnord som delar ut posten i Egypten? Varför skulle det komma fram? Det var konstigt. Punkt två. Punkt två, och det har ju med sponsringen i bygden att göra. Det är ju din punkt detta med, Maria. Det är min punkt. Och i år så går hela sponsringen oavkortat direkt till Mårdaklevsbygdens trombonförening. Så att de äntligen ska kunna köpa sig tromboner. Ja, det är på tiden. Det har varit konstiga konserter de sista 7 åren. Man fattar inte vilken låt de spelar. De sitter och vevar i luften. Man får gissa vilken låt det är. Bara blåser och blåser. Kan det vara nu tar vi punkt 3. Punkt 3! Nu jävlar är det min punkt! Jaha, det är lite tyngre punkt detta. Ni har säkert läst i tidningar och sett på nyheter att kriminaliteten i samhället har ju ökat. Och samhället ligger ju inte så långt härifrån. 3 mil bara. Det är bara 3 mil så börjar krypa in på oss. Det är allvarliga saker. Och då har vi börjat med sån här patrullering på morgonen och nätterna. Jajamän, vi kallar det för grannsamverkan. Just det gör vi. Och då har Maria och jag satt ihop en väska här som ni ska ha när ni är ute på de här livsfarliga patrulleringarna. Det ska gå runt som en liten stafettpinne på att man skulle faktiskt kunna skoja till det lite och säga att detta är lite som en patrullgottepåse. Om man... Det var ju synd att inte det var roligt. Jag tycker, men det var jag fick det för att tänka på det i huvudet. Så. Ja, i alla fall, ni får med en termos. I den här kan ni ha kaffe. Ja, eller valfritt. Eller valfritt kaffe. Och sen har vi, vad fan är det, en plastbutta? Sa du plastbutta? Ja. Det är en tupperware. Är detta en tupperware? Ja. Förlåt. Det ska jag säga, det här är otroliga grejer. I den här kan ni lägga en smörgås, den ratnar aldrig. Den får du med mig. Och sen sist, men kanske viktigast, en lista över bilregistreringsnummer som vi inte ska jaga. Ja. Detta på grund av en liten incident i vintras som jag var med om. Ja, det behöver du inte berätta. Jo, det är lika bra att jag får berätta det. Det är meningslöst. Det är inte meningslöst att jag berättar min egna ord. Ja, men berätta jag var med om. Ja, nu kommer det här. Det var så här att klockan var runt 4:30 på morgonen och jag fick span på en bil som betedde sig väldigt konstigt, va? Den stannade vid varenda stova ut med Moghultavägen så jag tog svans på den här bilen. Och när jag närmar mig honom då ökar ju han lite, va? Och då ökar jag ju på lite till och då ökar han lite med och då kan jag säga att snart blir det biljakt här i bygden. Jag jagade honom jädra mig i 90 minuter. Nej, 1,5 timme var det. Var det så pass? Ja, tiden går fort om man har roligt. Jag jagade honom i Stockholmsten hela vägen ner till Tolasma och ni vet det är för fan långt bort härifrån. Det tar ju vägen slut. Då kom han ju inte längre, va? Så då jädra fick jag tag på honom. Så jag var så jädra adrenalinstenner så jag satte helljuset på honom. Och så skrek jag åt mig, kliv ur bilen, lägg dig på backen med händerna bakom nacken och så rullar upp på ryggen och så badar tårar i munnen och så identifiera det. Och kommer ihåg vad han svara? Jag kör ut Borås tidning. Jag hade jagat tidningsbudet rätt ut i skogen i 1,5 timme. Ja, det var faktiskt lite roligt. Nej, det var inte roligt. Lite roligt. Det var inte roligt alls. Det var ingen som fick Borås tidning den dagen. Ja, det behöver inte säga. Alla missar Bengt i brandstationens dödsannons. Kom icke en människa på hans begravning. Nej. Kom ju inte upprepas nu då när vi har den här listan. Nej, han dörlar inte 2 gånger. Nej, det vore väldigt konstigt om det kommer inte hända. Nej, ta punkt 4. Punkt 4 har ju med lite grann med punkt 3 att göra. Ni har frågat Maria och mig här i byn att vad får vi ha med oss då när vi är ute på de här livsfarliga patrulleringarna? Yeah. Får vi ha med oss älgstutsan, macheten, röjsågen, frun eller vad fan får vi ha med oss? Och Maria, jag vill dra en gräns att inga farliga vapen får förekomma. Så frun får vara hemma.
Det är bäst för alla lugnar. Jaha, Hilding har ordet. Ja, nu när vi är inne på säkerheten. Ja, men. Där kom frukosten. Det gäller den här nattliga patrulleringen. Alltså vi som är över 80 år, vi orkar inte med det längre. Nej, men det förstår vi. Det är bra, bli hemma Hilding. Jajamän. Ja, ja. Jag bröt ju lårbenshalsen här i vintras på en 4-3 ställen, så jag är fortfarande lite stel. Vems var den jävla idén förresten att sanda först och ploga sen? Ja, men det var lär. Nej, det var inte. Nej, jag. Det vet vi inte vem så det är. Det var. Det måste det ni för fan veta, det var ju ni som la beställningen. Jaha, det var den tonen så kallade du ta och börja blinka ner i korset i så fall. Varför då? Alla vet ju att jag ska svänga vänster, jag ska ju för fan hem. Förbannade Hilding, nu fick jag ont i huvudet igen. Jaha, titta nu vad du ställer till. Nu kör du igång Marias migrän igen. Det var jävligt onödigt. Du kan väl åtminstone blända åt i halvljus när du kör genom pattaklykan när det är mörkt. Det blir så jädra starkt i ögonen när man möter det där. Om jag bländar åt i halvljus i pattaklykan så ser jag inte om jag möter någon. Ja, men du begriper vad som kan hända om du bländar åt i halvljus. Det händer inget farligt i pattaklykan om inte du kör där med. Ja, men vad? Ja! Satt där i bilen på vägen hem. Jobbat över 4 timmar sen klockan 5. Kände mig trött. Sa till mig själv, är hemma snart. Hoppas kärringa har sparat lite mat. Det var då det kom en bil i kurvan. Vill du bli annonsplats i Vägverkets reklam? Vill du bli så tilltryckt så du noppas av en gång? Allt det där kan hända dig om man inte bländar åt i halvljus. Vill du bli det skadaste som gått i ett par skor? Så söndrigar och dans och till och med där brinner glor. Allt det där kan hända dig om man inte bländar åt i halvljus. Hela semestern låg framför mig. Vi hade längtat, jag och min tjej. Saujumlaggat. Suttit 8 timmar bakom bilens ratt. Var nästan framme när kväll blev till natt. Det var då som det kom en gammal Opel. Med stora starka extra ljus. 4 på taket och 3 i fronten. 25 000 watt styck. Extra generator på släp. Bogisläpp. Låt dem oss bedja. Vill du bli annonsplats i Vägverkets reklam? Vill du bli så tilltryckt så du hoppas som en gång? Allt det här kan hända dig om man inte bländar åt det här ljus. Ja, vad tyckte ni själva? Ja, det var lite spridda skurar detta. Ja. Men det var på chans, det var ingen som visste vad som skulle hända. Det var lite men det här, nu ska vi reda ut detta. Okay. Ni ska sjunga där nu när det blir tyst. Det är alltså halvljus, blända åt det halvljus. Jag kan hjälpa till att göra den precis när det kommer in i tyst där. Så det var mycket Risbäcks snabba utredning. Ja. Då ska vi se. Då frågar vi. Allt det där kan hända dig om man inte bländar åt det halvljus. Halvljus, blända åt det halvljus. Ja, vad fan. För Jesus. Vill du bli annonsplats i Vägverkets reklam? Vill du bli så tilltryckt så du hoppas av en gång? Allt det här kan hända dig om man inte bländar åt det halvljus. Vill du bli det skadaste som gått i ett par skor? Så söndrig er och dans och till och med en blinde glor. Allt det här kan hända dig om man inte bländar åt det halvljus. Sista gången du rätt med detta! Vill du bli annonsplats i Vägverkets reklam? Vill du bli så tilltryckt så du lampas av en gång? Allt det här kan hända dig om man inte bländar åt det halvljus. Vill du bli det skadaste som gått i ett par skor? Så sönder det och dans och till och med brinner glor. Allt det här kan hända dig om man inte bländar åt. Om man inte bländar åt.
måste ta dina tabletter. Jag vet. Teharljus. Jeha! Hej, hej! Ja, här kommer vi. Hembygdskvartetten, hembygdskvartetten. Och vi kommer från vår hembygd. Ja, ni sitter där och tänker kvartett och ska ju vara fyra. För det är som det andra. Vad är det? Den är borta nu. Ja, det var. Ja, ja, vi är ju bara två en geting. Ja, men det kommer två till. Tobias och Nikodemus kommer, de är med dem. Det är så här att Nikodemus har skadat sig. Ja, han föddes ju som karl, så han var ju skadad från början. Men nu har han spelat paddeltennis. Och det gick inte så bra. Men Tobias hjälper honom. Så vi sa, vi går in och så berättar vi lite vad vi gör. Ja. Vi i hembygdskvartetten, vi framför allvarliga kulturella små stycken såsom folkvisor och kväden och slanguttryck. Och slanguttryck. Och nej, skillingtryck heter det. Sa du slanguttryck? Ja, sa jag slanguttryck? Ja, alltså skillingtryck. Ja, och annat omodernt. Ja, det är väl inte så ofta som vi blir inbjudna för uppträda. Så vi kommer ändå. Ja, de dröjer visst lite. Ja, vi skulle ju kunna berätta lite om oss själva. Ja. Ja, det har inte varit så lätt alla gånger, det ska ni veta. Ja, du hade ju det särskilt svårt när du var liten. Ja, just det. Jag var så väldigt ful. Nej, jag skulle heta Sivbritt, men så fick de syn på mig, så fick jag heta Vidrigt. Ja, hon var någonting så fruktansvärt ful. Den som säger att alla småbarn är söta, den hade de inte sett henne. Vi kunde inte ens ha husdjur hemma. Nej, jag hade en kar en gång. Jaha, det hade du. Honom fick de skjuta sen. Och en gång, kommer du ihåg, då skickade vi in ett foto på dig till de ensammas förening. Ja, ja. Ja, det kom ett svar. Så jävla ensamma är vi inte. Ja. Du kan väl spela lite på den där. På trombon? Nej, jag kan inte spela trombon. Jag har fastnat. Den är helt omöjlig. Nu kommer de. Den är kära tid, vad har hänt? Ja, vi fick punktering på rullstolen. Man vill hitta den där stället. Ja, det var ju en fiffig lösning. Jag ska bara stämma den här krattan. Bow, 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 bow. Nej, man bara fan. Bow, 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 bow. Så, då har jag stämt. Ja. Vi ska framföra ett stycke som har fått alldeles för lite uppmärksamhet. När många mindre nogräknade artister och band skär helt sonika gamla kväden och gör det till sina egna. Benny Andersson till exempel. Han har stulit följande kväde som i original heter Dräkt i ko. Den stal han till ABBA. Den är skriven av Christer Claesson i Stäpelsbo. Den skrev han redan 1959 som 4 år gammal bara. Och stackars Christer fick varken stim eller krädd. Den går så här. Jaha, nu är det så att
Tackar. Tackar. Hallå. Tackar. Ja, vi är färdiga. Nej, vad fan kommer? Tackar. Nej. Tackar. Tjabba. Ja, nu ska skådespelarna här inne byta om. Och bara för att vi ska slippa ha tom scen så har vi löst det på följande sätt. Att vi helt enkelt kastar in någon stackars fan. Här är jag. Örjan heter jag. Tänkte vi skulle haft det Örjans romantiska hörna här. Tända lite levande ljus och ha lite mysigt. Men precis när jag går in här så ser jag att det är någon som har pillat på min veke. Så där står jag med staken i handen. Ja, det är tossigt. Ja, sträckte jag pungen. Det är inte skönt. Ni får hjälpa mig sen att dra den rätt. Ja, men kanske lite skönt ändå att det inte blev det romantiska. Jag är inte så där framåt riktigt. Nej, har väl aldrig varit någon sån där, vad heter det? Carbonara. Ja. Jag brukar ju säga det, att när mina jämnåriga kamrater hade upptäckt det motsatta könet så hade jag knappt upptäckt mitt eget. Nej, måste de vara färdiga? Nej, har jag. Ja, kunde jag läsa en dikt om jag hade haft någon. Oops, där var en. Tossigt. Ja. När man läser dikter så ska man ju helst stå i en påse. Ja. Har mamma lagt mattraser i den påsen. Så det gick. Mitt skin heter den. Mitt skin tycker jag är toppen, ty det räcker kring hela kroppen. Ända ifrån foten och in under håret sitter lagom kring armen och lagom kring låret. Det skrynklar sig lite när jag skrattar. Eller grubblar och ingenting fattar. Det är tur att inte skinnet tar slut. Utan skinn ser man nog äcklig ut. Tack så hjärtligt, tack så hjärtligt. Ja, jag kan ju ta en dikt till här då om jag ändå är här. Hej. Det var tur att inte de var lösa i magen. Säger så. Ja, jag tar en heter. Brandbilen heter den. Tut, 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 tut. Tut, tut. Tut, tut, tut. Tut, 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 tut. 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 Tut, sprut, slut. Nej, det är inte riktigt färdig än. Jag har ju två pjäser, jag kan ta dem. Jag har två pjäser. Jag har en lång pjäs och en kort. Jag kan börja med den ena. Då ska man helst vara två. Det gör jag inte riktigt, men vi kan se. Åh, vilken fin tröja du har. Är det kamel? Det var den långa. Kan ju ta den korta också när jag ändå har byxorna ner. Åh, oh, är det din portmonnä? Ja, så tossigt. Ja. Vad skulle jag ha sagt? Vet ni det att om man är soldat i den finska armén så har man två möjligheter. Antingen överlever man eller också dör man. Så att...
Ja, alltså, jag menar, överlever man så är saken klar. Men dör man, då har man två möjligheter. Antingen så blir man begravd i en massgrav, eller också får man en egen grav. Och blir man begravd i en massgrav så är saken klar. Man får man en egen grav, då har man två möjligheter. Ja, antingen blir man träd eller blomma. Ja, blir man blomma så är saken klar. Men blir man träd, då har man två möjligheter. Ja, antingen blir man skrivpapper eller vesepapper. Ja, blir man skrivpapper så är saken klar. Men blir man vesepapper, då har man två möjligheter. Antingen så hamnar man på damernas eller på herrarnas. Ja, hamnar man på herrarnas så är saken klar. Men hamnar man på damernas, då har man två möjligheter. Ja, antingen blir man ju torkad med där bak eller där fram. Ja, blir man torkad med där bak så är saken klar. Men blir man torkad med där fram, så är det inte så dumt att vara soldat i den finska armén. Oh, hej, hej! Ja, ni har ju ringt och tjatat på mig här ifrån Falkenberg många gånger att jag skulle komma ner och sjunga en stump och så. Det gör jag så gärna, så det är inga problem. Jag frågar Svea, det är min grannkäring, det är hon som har bil och kör. Och hon sa, det kan vi ju gå och ta en utflykt. Och jag sa till August, det gubbaåret jag är gift med, att han kunde bli med, för det kunde vara roligt för han har fått lite luftombyte en gång. Och vi skulle ge oss iväg tidigt idag på morgonen och hade packat en kaffekorg med lite stekta äggasmörg och så annat smått och gott. Och en pilsner till August och så. Precis innan vi skulle åka så säger August, jag tror inte jag kan följa med. Vad är det då? Nej, jag känner mig inte kry. Jo, det är väl ingenting, så jag rycker upp där. Upp och slår taska i taket. Men så han, det går inte. Nej, och du får ringa till doktorn så han, för jag tror att slutet är nära. Ja, nu vet vi fruntid, men ni vet ju hur det är med kara. Om ni får en speta i tummen så ylar det ju värre än dön vår nära. Men jag ringde upp doktorn. Och då säger han, du får komma hem så jag till henne och titta på August, för han ligger här och ojer sig så pass. Nej, så doktor, jag får inte ut och göra några hembesök. Har han en feber? Har du någon feber? Ja, det trodde han att han hade 40-50. Det sa doktor, det tror jag inte stämmer. Ta febern på han och ring upp mig igen. Och jag la på luvan och sa till August, dra ner byxorna så ska jag hämta termometern. Ja, för vi har en sån var gammal vanlig hedlig rövartermometer. Ja, det är de som visar exakt. Jag gick till byrån och drog ut lådan, skulle hämta den där, inte. Fanns inte en febertermometer. Och jag for som en förgiftad råtta runt hela huset och letade efter den där förjordade febertermometern. Och blev lite nervös, för Svea väntade ju med på att vi skulle ge oss iväg. Och jag tänkte, vad ska jag ta mig till? Febern ska tas på gubben hur eller hur? Då kom jag på att uppe på boavinden har jag en gammal konserveringsapparat. Där finns det en termometer. Ja, men den är stor och grov. Jag hämtade den och tråkade in den i össlet på August. Han gnydde lite, det gjorde han. Men det var nog mycket av sjukdomen. Så fick den sitta där i 5 minuter. Och så ringde jag upp doktorn. Ja, nu har vi tagit febern, så här. Ja, hur är den? Ja, så jag, det vet jag inte riktigt. Men det står på dillkött. Nej, jag sa, det är lika bra du blir hemma, August Lille, så reder vi detta. Så nu pojkar, så tänkte jag att vi skulle ta den där låten. Jag ska bara säga, Peter, där uppe är ljud. Nu vill jag ha sån där delay och reverb och allting vad du har. Så, etta, tvåa, etta, tvåa. Det är bra. Skogen är vid Alstermo, 24 kilometer ifrån Alsterbro. I en tusen bygdeskare 35, där har jag bott i alla år och gör så än. Där kan jag skruva skriven åt så högt jag vill, men när ni spelar rock då ska ni höra väl. Och gå, gå, gå och stila, gå. Gå och stila, gå. Gå och stila, gå. Gå och stila, gå. Så här ska det vara.
enkel seg. Och ger dig upp så lätt rätt om det knäpp inte. Det syster är på skravet att en av att med. En av får slita ut vad har jag fått för det. Jag blir så attererad när jag tänker på. När skit i vännen sjunger jag med som kalla och gå. Gå och stila gå. Gå och stila gå. Gå och stila gå. Gå och stila gå. Så här ska det vara solo. Oh, I love you, da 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 da. Åh, fy fan. Tack så mycket. Jag vet inte hur det är med, men jag behöver paus. Hitta tillbaka till era platser. Ja, så yra i huvudet är de inte trots att det är fredag. Ja, några satt kvar och glodde hela pausen. Jaså, det var väl ingen vidare betyg för oss. Ja, men sitter man kvar och tittar och inte förstår att det blir ett paus, då har inte vi gjort något djupare intryck. Nej, det är sant. Det är synd. Ja. Fast vet ni, en gång när jag kom hit så satt det redan en dag med alldeles ensam på en av stolarna. Vi är ju alltid här sådär en och en halv, två timmar innan föreställning. För vi ska göra oss lite i ordning och sminka och sådär. Mm. Ja, jag har gjort det idag med. Ja. Det är bra. Så jag går fram till den här damen och så säger jag, men kära tider, sitter du här alla redan? Ja, och så hon, kvällen är ju ändå förstörd. Ja. Ja, jag hoppas att ni har fått er en liten jäkel nu i pausen så det blir lite fart på er, va? Ja. Blir vi roligare då, eller? Nej, men dem. Alltså dem, jaha. Men det är väl inte dem som ska roa oss, det är ju vi som ska roa dem. Vi har ju betalt för att vara här. Det har väl dem med? Ja, det har de i och för sig. Ja. Det är sant. Men en liten bulla har ni fått er i alla fall, va? Alltså, för det är viktigt med näring. Alltså, jag ser en del som fått i sig lite extra med näring. Och det är gott att se. Det är precis som jag, och jag är från Västergötland. Ni är också från Västergötland, ni som fått i er lite extra.
Ja, det var en härligt underbart. Vad menar du? Vad jag är ute efter? Ja. Nej, det kan man undra. Nej, men jag tänker så, bara som exempel. Vi är ju bärskötar, Annika. Ja. Mm. Om vi blir bjudna på knytkalas, ja, då tar vi med oss så mycket mat så det räcker att bli över. Så det är sant. Så, ja, och hallänningen är inte mycket sämre. Han tar med sig sprit i överflöd om man blir bjuden på knytkalas. Ja, det fattas inte. Vi gör inte alls. Smålänningen tar med sig sin bror. Annorlunda. Nej, vad fan, mycket. Det där var lågt. Tycker du? Ja. Men jag vet att det finns smålänningar i publiken. Nej. De känner sig säkert lika kränkta som jag. Ja, ja. Känner du dig kränkt? Ja. Det är bra, Siv. Du är äntligen lite modern. Äntligen! Ja. Men det var någon som hade fått i sig en lite jäklig paus, kanske. Ja, det var, ja, du ser ut. Du kanske hade bärat ditt eget. Det hade du, ja. Ja. Ja, hemma i våra bygder där jag växte upp, det var det vanligt att det brändes hemma. Och det var det ingen som, det var helt naturligt, det var ingen som skämdes över det. Man kunde till och med se stora skyltar på hembygdsfester. Det kunde stå kaffe 15 kronor, bara kaffe 5 kronor. Ja, men jag tycker ändå det är lite konstigt att det är straffbart att bränna hemma. För jag menar, gör man bra sprit så är det lika bra att dricka den som man köper på systemet. Och gör man dålig sprit så är det straff nog att dricka den skiten. Ja, det handlar nog inte om att det är fel att bränna hemma, utan det är de som bränner i stora mängder och säljer. Ja. Som de i våra bygder var det länge som sålde något. Inte dig? Men hur fan ska de heta en köpare den? Nej, det är sant. Nej, det är sant. Men kaffe har ni fått i, för det har vi. Och jag tror det finns 4 stycken olika sorters kaffedrickare. Vad man har i kaffet då? Vänta nu, Stefan. Det här är ingenting att stå och prata om. Nej, det är rätt. Vi sjunger om det istället. Det gör vi. Ja, jag vill gärna ha, ja, jag vill gärna ha, ja, jag vill gärna ha mjölk. Ja, jag vill gärna ha, ja, jag vill gärna ha, ja, jag vill gärna ha mjölk. Ja, jag vill gärna ha, ja, jag vill gärna ha, ja, jag vill gärna ha mjölk. Ja, jag vill gärna ha, ja, jag vill gärna ha, ja, jag vill gärna ha mjölk. För mig så vore det nog alla bäst med grädde. För mig så vore det nog alla bäst med grädde. Det vill jag allra helst, för jag är gräddefrälst. För mig så vore det nog alla bäst med grädde. För mig så vore det nog alla bäst med grädde. För mig så vore det nog alla bäst med grädde. För mig så vore grädde alla bäst. För det är det jag gillar mest, men finns ingen grädde tar jag mjölk. Fyra sockerbitar, fyra sockerbitar vill jag ha minst. Fyra sockerbitar, fyra sockerbitar, fyra sockerbitar vill jag ha minst. Fyra sockerbitar, fyra sockerbitar, fyra sockerbitar vill jag ha minst. Fyra sockerbitar, fyra sockerbitar, fyra sockerbitar och skvätt mjölk. Jag har inte blont kaffe, bara jag får konjak. Jag har inte blont kaffe, bara jag får konjak. Det är ett tillbehör som inte alls förstör, och det är faktiskt bättre nötta än likör. Jag har inte blont kaffe, bara jag får konjak. Jag har inte blont kaffe, bara jag får konjak. Det kommer konjak utan kaffe, konjak är ju alltid konjak. Men i värsta fall så går det bra med mjölk. Jag vill gärna ha, jag vill gärna ha, jag vill gärna ha mjölk. Jag vill gärna ha, jag vill gärna ha, jag vill gärna ha mjölk. Jag vill gärna ha, jag vill gärna ha, jag vill gärna ha mjölk. Bestämmer jag. Ja, Lagot och Flink här, jag, Kungliga Svenska Postverket. Asande trevligt att se allesammans här. Tänk att skulle passa på här, vi har ju ett fantastiskt orkester. Yvonnes Clementina. Kusina. Axel, gitarr! Jajamensan. Och på basåkan här har vi Alexander! In i hålet där har vi den lilla tummisen. Xaxes! Ja, och så har vi vår kapellmästare Carl Oskar!
Vilken kväll vi fick, va? Jag har ägnat lite från en timme, inte ikväll. Det är fantastiskt. Blå himmel. Och snart är det jul. Det dör inte länge. Så jag tänkte prata lite om Jesus. Ja. Hur det gick till då på den tiden. Hans mamma och pappa hette Josef och Maria. Och när Maria var i de omständigheterna så fick de ett brev ifrån skattemyndigheterna. Att de skulle ta sig till Betlehem. Ja, vad det var, det vet jag inte. Det kanske var någon körjournal som inte stämde. Ja, Josef, han var ju snickare så han hade antagligen åsnamn på firma. Kanske han hade edet lite privat. Utan att skriva upp det. Tycker vi inte om. Tycker vi inte om skattemyndigheterna. Nej. Ja, vilket fall som helst, de fick ju ta åsnan ändå. För att Maria var ju där i de omständigheterna. När de kommer till Betlehem så får de väl se att det är mycket folk som ska prata med skattemyndigheterna. Det är fullt överallt. Inga på hotellen eller motellen. Inte ens bed and breakfast. Vad skulle de göra? Så tur var så kom det en och sa, ni får bo i mitt stall. Och det var tur som sagt var. För att på natten där så födde Maria det lilla gossebarnet. De lade i en sån kubba, som hästarna mumsade sig, sån låda. Där fick den ligga, den lilla stackaren, och klia sig i börset. Ja. Långt, mycket långt därifrån så fanns det tre vise män. Ja, vad de ordinarie var, det vet jag inte. De var på kurs. Ja, så brukar det vara. Men de här vise männen, de hade sett i alla fall en sån stjärna som var lite märklig. Och då förstod de att det var en viktig människa som var född. Så skulle de följa den stjärnan. Och ja, de hade ju inte åsna. De hade de andra, vad heter de här stora? Kameleonter. De hade varit en kameleont. Vet du först vad var sin skillnad på en hane och en hona kameleont? Hanen har en puckel och honorna har två. Vad skrattar du åt? Det har du med. Men du har satt in på tvären här. Hade du haft dem på yggen så hade det varit roligt att dansa med dig. Nej, nu kommer jag vid sidan om här lite. Förlåt. Ja, de följde stjärnan. Och så stannar stjärnan och stannar de också. Så parkerar de sina kameleonter. Och det var lördag så det var fri parkering. Sen hade de med sig gåvor också. En hade med sig guld. Det är ju alltid bra. Startkapital till en sån liten. Men den andra. Ja, jag hade fått med sig ök. En sån liten ök eller inte. Nej, och hur har man med sig ök på en kameleon? Tar man den i en papppåse eller något sånt? Ja, jag vet inte. Men den tredje hade fått med sig bra saker. Han har fått med sig mymedel. Guld, en påse ök och mymedel. Ja, så skulle de då lämna det här i stallet. Det var en liten dörr, för de var inte så långa på den tiden. Så först han konka in med guldet där. Och jag blev jätteglad att blev de där inne. Så kom jag med en påse ök. Ja. Och blåste in det där. De hostade och ögonen tog. Men glada var det. Ja. Sen kom han med mymedlet. Han var lång. Så när han skulle in där så dunkade han i huvudet. Dunk! Oha, Jesus, sa han. Och då hörde man Maria där inne. Jesus, så fånigt. Visar man tänkte kalla honom för Tommy. Jag tänker på de här kameleonterna. Jag kan inte släppa det. Det är fantastiskt. De kan dyka vatten. Riktigt så, alltså bälja i sig vatten länge för de ska fylla de här pucklarna. Så, det är ingen av dina hobbies. Det skvalpar inte när du går och sånt. Nej. Vi släpper det. Jag tänkte på en annan. Det var en bonde som stod och tittade på sin tjuv. Ja, den hade datat då följt sig. Det var inget spytt i sakerna, om vi säger så.
Nej, han bara stod och glodde in i en vägg, tjejen. Och kossorna, de var ju så besvikna, gick där sloka med honen. Och jag muttade där inne i kossemunnen, vad ska man med en sån till? Och bonden tänkte, nej, jag får göra pålägg av den fadern. Men så ringde han veterinären och veterinären kom och började väl och klämma och dra lite där. Svanspartiet under där, och han har jobbat en god stund. Med Ole Dole Doff eller något. Men så tittade han upp. Han bubblar luft. Och sa det att nej, det är inte kört detta. Jag ska du få en flaska, sa han till bonden. Och ska tjuven ha en liten hupp på morgonen, en liten hupp på kvällen. Ja, gjorde bonden det efter 4-5 dagar. Så tittade han på sin tjuv igen. Och nu ska vi säga att det hade hänt saker. Jesus! Tjuven hoppar från den ena kossan till den andra och tillbaka igen. Det var helt galet. Kossarna var helt svettade i pannan. Ja, var så glada att fnissa in i möjliggjorde. Applådera! Det kan de inte. Nej, det kan de inte. Kossar har inga händer. Kofot finns. Men inte kossahand. Nej. Jag har lärt dig det. Ja, det var jag. Ja, ni har händer. Det är duktiga ni är så. Ja. Nej, kossarna har klövar så det är som kastar letar när de håller på sig. Mitt i alltihopa där så kom ju gannen och frågade, är det den tjuven som bara stod och glod in i väggen här? Jajamän. Vet du när jag var här med en flaska så har han fått liten upp på morgonen, liten upp på kvällen. Vilken skillnad, sa grannen. Vad är det i den flaskan? Nej, det vet jag inte, sa bonden. Men det smakar sejap. Nej, jag ska ju dela ut post, Jesus. Förbannade postabäraren, han skulle varit här nu. Hoppalan! Ja, men där är du ju. Du är senare idag. Ja, så har du bort dem? Nej, men, jag är lite orolig. Jag väntar på besked från läkaren, förstår du? Tog det? Ja, jag var hos honom i förra månaden. Jag och den där snåre Sven August. Nu väntar jag på att få reda på om det är något fel på mig som jag inte vetat om. Sven August, ja. Nej, det var bara ett bebis då. Åh, fy fan, det är det. Nu är ödets timma nära, det kan jag säga. Sätt dig ner och ta din postasuta, Otto, så det blir lite fart på det. Tackar som bjuder, men sätta det hinner jag inte idag. Ska du ta din postasup? Jo, det sätter jag inte hinner. Yes! Ja, tack för brevet då. Ja, men har du redan öppnat brevet, då behövde du gå och dela ut posten. Du kunde lika gärna ringt! Ja, vi ser hur domen lyder. Aha. Total avhållsamhet från alla alkoholhaltiga drycker. Vad fan står det? Pulsen är oregelbunden, så därför bör total avhållsamhet från alla alkoholhaltiga drycker. Nej, men vi alla sketna tvättvatten. Vad fan, får jag inte dricka brännvin? Vad är detta för en jävla sjukdom? Den måttla var dödlig där. Ja, det här var det värsta som kunde hända. Nu kan ju inte denna dagen bli mer fördärvad. Hej på dig, Christian! Det kunde den. Har brännvinnet stått och surnat? Det har inte varit här. Nu ska du vara töster, annars kommer jag att se till att du blir töster. Töster? Jag är alltid töster. Nej, töster, sa jag. Här är sorg i huset. Sorg i huset där det här finns brännvin. Vad är det med det? Den här förbannade läkarundersökningen som vi var tvungna att gå på. Ja. Nu har jag fått besked från läkaren att jag inte får dricka brännvin. Inte dricka brännvin? Nej. Vad fan, är du inte fräsken? Pulsen är oregelbunden, skriver han. Det jävla nötet! Pulsen oregelbunden? Det måtte vara omöjligt. Du håller alltid söpet regelbundet. Ja, det är som med restskatten. De som får breva först, det är de som får betala. Men har inte du fått några brev? Nej, så jag är la frisker. Vad är detta för jävla rättvisa? Jaha, här har man skött sig hela sitt liv. När folk har haft förkylningar i omgångar, då har jag gått in och satt mig i ett hörne, släckt ljuset och varit så töster så inte bakterierna ska kunna hetta mig.
Till vilken jävla nytt. Men hej, nu går jag in och hämtar bössa och gör om henne på gödselstacken. Men vad fan, Christian, då kan du komma ut och ta oss ut med mig först. Det är bortlackvett om det är det sista du gör. Eller du kanske är rädd att du blir fuller så du inte träffar tjockhovet. Du ska inte vara så förbannat lustig. Du passar du där du med. Tänk på att varenda sup du sätter i, det kan bli en spik i din kista. Då slår jag in spik till henne igen. Du har hammen fram. Ja, men vad är detta för en jävla dag? Nu är skotterna slut med. Ska du jävlas in i det sista? Hör du, har du några skott att låna med? Ja, det kan hända. Ja, vad bra. Då går du hem och hämtar dem då. Det gör jag direkt när du talar om hur du tänker betala tillbaka. Åh, du din snåre fan. Hej, kommer postkören med mer brev. Jag får nog hemhämta det hela lördagsskott. Kommer du igen? Ja, idag så delar jag ut posten lite pu om pu. Här var jag till dig. Pensionen? Men den här får du inte glömma att dela ut. Gjorde jag inte heller, du fick ju den precis. Den här brukar jag inte dela ut så ofta. Lotto. Ja, men just det. Jag har ju vunnit på lotto. Jaha, hur var det? Ja, det var allt en hel del, ska jag säga det. 33 kronor. Varför kommer du hit med en hoper pengar nu när allting är för sent? Va? Du kunde lika gärna gett mig en bunt räkningar som jag kunde skita i och betala. Värst vad du var i tio. Det är mest för att han ska ut och skjuta så det fattas skott sen. Skjuta sig? Ja, det här brevet du kommer förut från min läkare. Uh-huh. Ja, här står att jag inte får dricka brännvin. Så någon mer pastasup, det blir det inte. Nej. Men du kan ju lukta på den fan innan du går därifrån. Ja, då blir det nog ännu mer ET, för här kommer ett sånt BT. Det är ju likadant som detta. Ja, men detta är inte dit. Varför har du det? Är inte det med? Nej, det är dit. Där får jag dela ut någon annan. Ja, Otto! Säg till den stackars fan som ska ha det brevet att jag har skottelånet. Ja, det var lätt gjort för det var till dig. Nej! Nej, då går du ta det! Nej, det kan inte! Är det några här som har haft på sig såna här strumpbyxor push-ups någon gång? Ja, inte ni kara, det begriper jag. Men ett sånt djävulens redskap rent ut sagt. Det var så här att min man och jag blev bjudna på ett fint kalas. Och på tisdagen den veckan vi skulle gå på kalaset på lördagen så började jag grunna på vad jag skulle ha på mig. Och jag har en förmåga utav att köpa kläder som är lite för små. Jag har väl en liten egendomlig självbild på något vis. Och jag brukar aldrig prova det i affärerna. Utan och sist, ja, det var nog något halvår sedan så hittade jag en klänning som var så jävla fin. Och hittade den i storlek 38 och den var skitsnygg. Så jag gick fram till expediten och sa, den här ska jag ha. Ja, sa hon, men det är en 38 här. Ja, så jag ska ha den. Den finns i större storlekar. Ja, men den blir bra, sa jag. Så, alltså, de är lite små, sa hon, i storlekarna också. Ja, men det spelar ingen roll, jag tar den. Och så köpte jag den. Så gick jag hem och så provade den och skulle visa för min man. Och då var den ju för liten. Men jag går inte tillbaka med den för jag vill inte visa att hon hade rätt. Utan då hänger jag in den i en garderob och det hänger ett antal andra klänningar. Och blusar och lite annat sånt där som är lite för smått. Och ni vet ju hur det är med radonet i garderober, att det förminskar kläderna. Men då tänkte jag så här, att om man då hänger in kläder som redan är för små från början så kanske radonet kan verka på andra hållet. Men det funkar inte så. Men då på tisdag när jag skulle gå på kalaset på lördagen så tänkte jag så här, den där klänningen jag köpte för ett halvår sedan, den var ju lite för liten, men jag kan ju ha gått ner och täckt och med. Så jag tog fram den och provade den och här uppe satt den jättebra, var hur snygg som helst. Det var här, det var lite krisartat. Så ja, det var inte jättemycket för litet, men det var så, det skrynklade sig lite tyget och det skulle det inte. Oh, och jag tänkte, det var väl fasen också. Så tänkte jag, tisdag idag, jag ska ha den på lördag. Om jag laxerar onsdag, torsdag, fredag.
Nej, tänkte jag klara honom till det. Men jag var lite så. Då kommer Sonja, en av mina allra bästa vänner. Och jag har fortfarande klänningen på mig. Och hon ser det och säger: den där kan du inte ha, Siv. Nej, jag vet, den är för lite. Ja, det är synd, sa hon. För den klär dig så himla bra. Alltså, det är ju inte mycket som den är för liten. Nej, så. Jag har det, så. Jag har det. Jag har köpt ett par sådana här strumpbyxor, push-ups. De kan du få köpa av mig. Hjälper det? Jajamän, sa hon, det tror jag. Du vet, det håller in det hela. Och sen är de så glansiga så tyget glider så lätt. Ja, så jag köper dem av dig. 168 kronor kostade asen. Ja. Men då, på lördag eftermiddag så hängde jag upp klänningen och så nya underkläder. Och så in i duschen och tvätta mig noga. Och så ut igen och torka ordentligt. Och sen på med nya höneburar och brösthållare. Och så får man talka lite vad man tycker det kan behövas. Och så är det då dags för de här push-up strumpbyxorna. Nu kanske jag ska förklara för er som inte vet. Alltså benen på de strumpbyxorna, det är precis som vanliga strumpbyxor, så det är inget konstigt alls. Men det som detta ska in i, det är inte större än så. Och det töjer sig inte mycket. Men nu är vi där. Och det kan jag tala om för er som inte vet. Att ta på sig ett par strumpbyxor, vilken sort det vara månde, i upprättstående ställning. Det är en gymnastisk övning i den högre skolan. Ska man knöla ihop det ena benet och så få i den fot. Och då måste man se till så man har klippt naglarna och filat hälarna med. Och så hitta den balansen. Så den första foten är ju rätt så lätt att få i. Så. Men nu ska den andra i. Och då är hålet här jävligt litet. Och så har man lite halvtaskig balans. Och ingenstans att sitta. Jag tänker jag måste ha en vägg eller något att stö mig mot. Så jag inte rattar på ändan innan det. Så koncentrerar man noga så ska det kunna gå det här. Nej, vänta lite. Så. Nej. Nej, men chef, kom igen nu då. Så. Ja. Nu har jag i bägge fötterna. Så. Då får man ta ett stadigt men ändå lite ömsint tag i linningen på de här push-ups. Och så börjar man att dra. Nej, men det här går fint. Det spänner lite så strama, men det fattar ju jag med att det är ju det som är meningen. När det hela snygga är den. Och så stramar man. Så här börjar det bli lite värre. Känner jag. Och då Jag kommer hit och här är det tvärstopp. Och man tänker, vad händer nu? Ja, det är nu problemen börjar. Jag ska hälla i kropp. Nej, de här måste vara felgjorda. Det var meningen att det skulle. Så har man fått upp linningen hit. Grenen sitter fortfarande här nere. Och nu behöver man vara en människa till i rummet. Som kan komma och torka svett. För det är att man kan nämligen inte släppa taget. Gör man det så åker de jävlarna ner igen. Men nu är jag här. Och så ska jag bara över den kullen och den kullen. Så tänker jag, om jag flyttar nävarna lite så får jag lite bättre tag. Där! Ja! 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 Så är det bara att trycka upp grenen. Och så behöver man gå och duscha igen. Men det skiter man i. Jag tar lite extra under armarna och lite mer parfym så får det lösa sig. Och så är de på plats. Och då händer något mycket märkligt. Ni förstår, man gör så. Och inget rör sig. Allt är fullkomligt stilla. Och man känner sig som en sylfid.
i en halv minut. För sen kom ju nästa tanke. Att det som är för stort och för löst och för mycket, det försvinner ju inte inåt eller på något annat konstigt sätt. Utan man för ju det långsamt med sig hela vägen. Så när jag hade fått på mig de push-upsen, sån jävla dubbelhaka jag aldrig haft i mitt liv. I flera år har jag känt suget och draget ifrån vildmarken. Och som den naturmänniska jag är, så har jag packat campingbilen varenda helg jag åkte Fegasjön. Men häromkvällen nekar käringar med att åka. Och aldrig mer får jag höra bonnatösra kalla på kora. La la la. Jag skulle fiska i sjön Fegen. Jag hade campingbilen klar. Då såg jag kärringa i porten som en kvinnlig barbar. Hon ses ut bak dörra på bilen och ryckte tag i säcken min och tömde braten rätt i sätet och skrek med kärringkäften sin. Saker än fisk du håller på med. Jag såg nog på logdansen på backen lördag, så du strök omkring något skethus och bagnade och smökt in hos damerna. La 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 på golvet som är mitt ångningspreparat och 475 rödvin och tvåa eget fabrikat. Och koppla släpet ifrån bilen och knöt i ilskan även sin och sa: ikväll får du bli hemma och fira födelsedagen min. Men nej då, det är helt andra saker du vill ha på kroken, tänker jag. Ja, men jag är ju naturmänniska, en vildman. En vildman? Vad är det för jävla dumheter? Var du inte ens på bröllopsnatta? Det är ju för din skull jag åker och fiskar. Vi får ju mat på bordet. Du åker iväg till en insjö och kommer hem med torsk med prislapp från Konsum. Vad fan har det med vildmansliv att göra? Vi får ju mat. Mat? Du kommer hem mätt i natten med långa ljusa hår, slår över hela jackapletten lite. Vad fan vill du att jag ska tro? Jag kan inte hjälpa dig expediter på Konsum med ljushår igen. Jag vill inte höra mer. I natt är det du som sover i bilen. Något val. Så.
Då är frågan, har jag hittat en grimma eller har jag tappat en häst? Helt otroligt, hur kan någon människa bo på landet? Det finns ju ingen täckning. Man borde asfaltera skiten från Göteborg ner till Malmö. Åh gud, så bra. Hallå? Hallå, det är så att jag är på väg till Ullared. Hallå? Och jag... Hallå? Jag är på väg till... Hallå? Hallå, hallå? Det är så att jag är på väg till Ullared och nu har jag lyckats köra vilse på de här förbannade småvägarna. Och jag har ingen täckning på mobilen så nu vet jag inte hur jag ska köra. Hej. Alltså jag är inte här från trakten så jag vet inte hur långt det är eller vilket håll det ligger. Det var därför jag kände igen dig. Ursäkta? Du är inte här från trakten. Exakt, ja. Exakt. Och jag har ingen täckning på mobilen men jag tänker att du kanske har... Täcker till bilen? Nej, nej, nej. Nej, det har jag inte. Jag tänker att du kanske vet hur långt det är. Täcket? Nej, hur långt det är till Ullared. Jaha, så du ska till Ullared? Ja, jag säger ju att jag ska till Ullared. Jag vet dessa inte vilket... byxorna, de köpte jag. På Ellos. Vad gjorde du, sa du? Köpte dessa byxorna. Ja, jag bara undrar om du vet hur långt det är dit. Till Ellos. Nej, hur långt det är till Ullared? Från Ellos. Hur långt är det härifrån till Ullared? Ja, det beror på vilket håll du kommer ifrån. Nej, det har ingen betydelse. Jo, kom du ifrån det hållet, då har du redan vatten. Människa, kan du bara ta och berätta för mig hur långt det är till Ellos? Ja, jag skulle inte det till Ullared. Ullared menar jag. 2 mil. Tack. Om man kör sakta. Och om man kör fort. Lika långt, din tröge fan. Mina damer, mina herrar. Vi har genom åren blivit anklagade för att bjuda på allt annat än fin kultur från den här scenen. Det där tänkte jag råda bot på nu genom att framföra balladen om den lilla Rosa Munda. En tablå från tidigt 1500-tal som jag har regisserat. Den lilla sessan Rosa Munda, hon är så ledsen och vill bara dö, ty hennes former är för runda, så därför är hon ännu mö. Bjud sig på ball, gör ej skandal, och skvaller pressen, se blott noblessen som lever runt, älskar i bunt. Men Rosa Mundas liv är allt för tunt. Nu trippar hon omkring i parken, trippar och nynnar på en sliten minuett. Na, na, na. Fast hon nog hellre låg på marken utan trikåer och korsett. Men någon prins, om såna finns, de är ej många, svåra att fånga. Men skit i det, han må vara med, om sessan han en hederstund kan ge. Men bäst som sessan går och deppar, och deppar, och tycker livet är en pina lång, ser hon en syn som henne. Det är för tidigt. Va? Det är för tidigt. Jaha. Ser hon en syn som henne peppar, med inslag av det var en gång vid parkens damm. Nu, vem tittar fram, kan man förmoda, om mig en groda så läskigt grön men ändå skön. Tänk om, sa sessan med ett lustfyllt stön. Blä!
Hon trippar genast fram till grodan och sträcker därpå fram sin rosentrut, ty hon är stärkt i sin förmodan att sagan får ett lyckligt slut. Se så gå på, nå kyssen då, känn ingen tvekan, snart får du smekan, var inte sån, nå kyss någon gång, du har ju slätat Eskil Erlandsson. Ja. Släng av dig. Mig ser man på en sån förvandling. Den fula grodan blev en vacker prins. Nu kan vår sessa få behandling. En riktig omgång som hon minns. Men vad fan gör ni nu? Vi pillar något. Och när har jag bestämt det? Nej, det kommer vi på själva där ute. Ni ändrar alltså? Ja, bara lite. Ni ändrar ett gammalt anrikt stycke som har varit så här i över 500 år. Varför tror ni vi har sådana kläder på oss till exempel? Jo, för att det är original, för att det ska vara så. Varför tror ni har den här jävla hatten som kliar som satan? Jo, för att det är original, det ska vara så. Men vill ni ändra så inte mot mig? Ja, vi kan ändra så inte jag och mig. Nej, men Stefan. Eller också ändrar vi så att jag kan sitta bakom och spela om det tycker jag är i vägen. Stefan. Eller också låter vi bandet här. Vi låter bandet spela lite hårdrock för er. Så spelar sönder allt vad kultur och traditioner heter. Så kan ni två gå här och pilla på varandra som några jävla punkar. Fråga. Vad är det? Vad gör vi nu? Vi gör naturligtvis som jag har bestämt till så gå ut. I Lundomjut. Gör en salut, ett majestätiskt skjut. Jävla folk som inte kan göra som man säger. Men se, här kommer Rosamunda. Men se, här kommer Rosamunda! Ja! Jag sjunger med, se, här kommer Rosamunda, men det lilla näpna fjunet ser man ingenting av. Alla redan? Ja. Men Stefan, ja? Är det inte meningen att det ska vara som att vi hade Älskog där ute, han och jag? Jo. Ja, men då måste väl det få ta lite tid. Så det blir lite realistiskt. Vi är väl för fan inga kaniner. Då blir det 2 timmars paus. Kan ni köpa öl och pizza och allt vad ni vill ha? Klar! Men se, här kommer Rosamunda. Så röd och rosig är hon om sin kind. Nu har hon fått en riktig runda. Så skönt att kärleken är blind. Men vad nu? Han verkar ju helt slut och tagen. Mjuk i behagen. Men sessan vår, hon mer förmår. Hon vill att prinsen reser sig och står. Nej, sluta treva i hans braller. Du kan väl vara nöjd med det du fått. Sörja i den starke man som faller. Gläds åt en veke som har stått. Ja, så tamlar du lite mellan benen på honom. Ska jag treva i byxorna på honom? Så har vi inte övat. Det har du hittat på nu. Det har jag kanske. Men kan ni ändra så kan jag. Jag tycker det är mer dramatik så här. Jag tycker vi provar det här med brallan. Aldrig i livet. Jag ska tala om att jag har gjort alla de stora grodorna. Rollerna. Tror du verkligen att jag skulle häva mig till här med dig? Mitt framför allt folk. Du, din uppblåsta mallpadda. Där fick jag en depression. Nej, men så stanna. Men du har tur, en trubbadur. Här finns på scenen, med något i grenen. En stor salut, ett lyckligt slut.
där även trubaduren får ett skjut. Och så tar du på mig här. Nej, men vad fan, Stefan? Du är sjuk i huvudet. Nej, vadå? Nej. Hej. Hej, hej. Hej, hej. Känner igen oss. Det är vi, Rakel och Lennart. Nu pratar vi. Vi tänker samtidigt. Ja, ibland tänker vi samtidigt. Ja, för er som inte vet vilka vi är, så var det vi som köpte mitt föräldrarhem för sån där 18 år sedan, lite längre när vi var där. Och där har vi bott ihop sedan dess. Ja, eller nej, förresten. Nu ljuger jag. Rakel har ju gjort karriär i Bryssel, så där har du bott lite en stund med sig. Ja, vi kände att en av oss borde göra karriär, och Rakel och jag, vi är ju lite moderna. Så det fick bli Rakel. Det var ju lättast mig, i och med det att du har så himla svårt att få ett jobb. Ja, ja, jag har så jävla äcklig andedräkt. Så jag... Ja. Tack god Gud för mina tättenäsgångar, brukar vi säga. Ja. Jag kommer ihåg på min kusins bröllop. De var tvungna att utrymma hela kyrkan. Ja. De trodde ju att någon hade skitit ner sig eller att det avloppet hade gått sönder. Men så satt jag där vid sakristian och andades. Ja. Ja, det var till och med så illa så att prästen spydde i dopfunten. Ja. Ja, det var lite dumt, för det skulle vara dop efter. Ja. Så att, ja, den pojken skulle ju heta Ingemar. Men det blev lite olyckligt, för när pressen skulle döpa honom så råkade det bli: jag döper det till Urk! Han fick heta Urk. Ja. Så kan det vara. Så är vår vardag. Som vi får leva med. Men det går bra, men det med. Men du, Lennart, jag tänker att nu kanske du ska gå och förbereda det, ja, du ska just göra. Det, just det, nu är det dags. Ja. Ja, och ni kanske undrar vad jag gjorde i Bryssel. Rakel, lycka till. Tack. Jo, Rakel. Nämligen så var det så här. Jag kommer inte in. Hejdå. Ja, ni kanske undrar vad jag gjorde i Bryssel. Det var nämligen så att EU har bestämt sig för att alla orter och städer ska ha sin egen slogan. Ja, så behövde de ju någon som var lite påhettig, och så ringde de fel, så fick jag det jobbet. Ja. Och jag gjorde lite undersökning och märkte då att en del städer har ju redan sina egna slogans. Som exempel Borås of course. Den fanns redan, så den hade jag gjort. Men jag började då med våran huvudstad, och så skrev jag då slogan Stockholm, nu ännu drygare. Mm. Och sen skrev jag också Svenljunga, hälften så stort som Chicagos kyrkogård med dubbelt så dött. Och sen skrev jag också... Jo! Nej. Och just det. Fittja, här föddes dyslexin. Ja, det gick ju rykte, och företag började höra av sig och ville ha hjälp med sina slogans. Och jag hjälpte dem givetvis. Jag skrev exempel... ettan kom, tvåan kom. Pampers. Den är lite svår för de som inte är så skärpta. Men det gör ingenting. Ja. Och så skrev jag också aldrig i livet, Fonus. Jajamän. Då hörde Ulf Lundell av sig och ville ha sig en slogan, och jag hjälpte ju honom. Jag skrev Ulf Lundell, lagrad på ekfat sedan 1949. Nu är jag färdig, Rakel! Ja, okej, nu är jag färdig. Ja. Jo, det är nämligen så här att jag och Lennart, vi har börjat att designa underkläder för karar. Ja, givetvis skrev oss en slogan. Jag skrev, vill du dölja din elefant, gör det lite elegant. Det har gått väldigt bra för oss faktiskt. Det är vi som sponsrar hela denna föreställningen. Jajamän. Och vi har ett samarbete med GKs i Ullared. Därför är alla våra kalsonger testade på både Morgan och Ola Conny. Vi rekommenderar därför skarpt att de tvättas före användning. Ja, nu ska ni snart få se något som ni aldrig någonsin har sett tidigare. Nu kommer Lennart i en hög design som väldigt väl döljer både mage och lår. Wow. Materialvalet är rumänsk tältduk, och den tål hårt tryck både från ut- och insidan. Klär en man på toppen av sin karriär,
men även Lennart. Snart, väldigt snart kommer Lennart in i en av våra absoluta favoriter. Denne mannen och den som kommer in i det och den kreationen som han har på sig, den är framtagen för mannen som är så säker i sin manlighet, men som ändå vill känna sig som en liten prinsessa. Ja, se på Lennart, så vacker han är. Ni kan ana. Och materialvalet är stretch och paljett. Jajamän. Och med denna kalsongen så kan ni ana att... Åh, fy! De måste tvättas före användning. Vi värnar såklart om miljön och har därför tagit fram en klimatkalsong. Den är tillverkad av saker som är begagnat, pantat och återanvänt. Ja, till och med sömmerskan är pantad. Den är också svanenmärkt. Ja, dansa Lennart, dansa. Åh, så vackert. Framtill är den fodrad med staniol. Och baktill kan den med tiden bli något nougatfärgad. Och som jag sa, vill ni dölja er elefant, gör det lite elegant. Tack för din kropp, Lennart. Stefans magiska show. Stefans magiska show. Välkomna till Stefans magiska show. Först skulle jag vilja ha hjälp av någon i publiken som kan tänka sig vara min lilla assistent. Ingen. Nej, det är då någon i orkestern kanske kan tänka sig. Åh, oh, här är jag, här är jag, här är jag. Hur fan kom du ut? Åh, oh, jag hade sån tur. Kattluckan var öppen. Ja, här är alltså Blyg Örjan, min assistent. Ja, ja, tack, det räcker så. Ni ska alldeles strax som första publik någonsin få se mitt världsberömda dragspelstryck. Och fråga, hur kan det vara världsberömt om ingen har sett det innan? Tänker jag. Bryr du inte din läkare med det? Hämta dragspelet. Dragspelet, ja. Dragspelet. Men vi värmer upp med ett fantastiskt korttrick, mina vänner. Det går till på följande vis. Örjan kommer att dra ett kort och jag kommer utan att kunna se tala om vad det är för ett kort. Och det hela kommer att ske med en magisk explosion! Ja. Nej, men vad i helvete? Nej, men jag är ju bara hopplös! Hår du din förbannade lille jävla sork? Hopp, det var mitt dragspelstrick. Hepp! Tyst! Vi går rakt på korttricket istället här. Ja, här har jag alltså den magiska kortleken, mina vänner. Och strax kommer Örjan att dra ett kort. Varsågod. Ja, nu ska vi se. Ja, och Jesus. Men fan är det med dig? Nej, jag vet inte. Plocka upp det snabbt. Ja, ja, här är rutrest. Tack, vi går vidare. Här är ett rutrest till. Nej, det var rutedam. Det var rutedam. Åh, fy jädra, vad rutrest här är! Jag skit i du i det. Vi får gå vidare här eftersom kortleken gick sönder överallt. Jag säger nej, men det behövs inte. Va? Ja, du kan förlåna min kortlek. Jag har min kortlek med mig. Uh-huh. Fast det är nog fasen bara ett rutrest i den. Ja, det går lika bra. Vi finns det Örjan. Ja. Dra ett kort. Ja. Vilket som helst tar det. Ja, ska vi se. Nu. Spade 6! Magic! Fungerar inte med spade 6? Nej! Nej! Gör om det. Dra ett kort, vilket som helst tar det. Nu ska vi se. Ja. Fungerar det med spade dam? Fan, det fungerar med spadedam, men hela tricket går ut på att jag ska tala om vad det är för ett kort. Ja, men detta är inte spadedam. Va? Nej, jag bara undrar vilka kort som fungerar om jag ska hjälpa dig igen. Jaha, okej. Okay. Det här är Klöver S! Magic! Nu tar vi det här lugnt och sansat så du förstår. Jaha. Du behöver med att dra ett kort. Ha? Inte än. Nej, inte än. Du drar ett kort, ha? Du tittar på det, ha? Visar det för publiken, publiken. Stoppar undan det. Och sen det viktigaste av allt. Ha? Håll käft! Ha.
Du tänker så. Ja. Örjan, dra ett kort. Jag ska dra ett kort här, vilket som helst. Yes, det går bra. Det går bra. Yes, jajamän. Jag tittar lite. För publiken, ja. Jajamän. Så, ja. Och så stopp undan det, va? Det är rätt. Och sen håller jag käft. Ja, precis. Och skulle jag inte hålla käft så får du säga till på skarpen, för ibland kan jag bubbla på någon fruktan. Tyst! Jag koncentrerar mig. Och jag håller käften. Ja, men det var så. Örjan. Jag känner ditt fyrkantigt kort. Det är rött. Det är lågt. Det är hjärtfyra. Var är hjärtfyra? Ja, men nu får du prata. Jag glömde titta. Ja, men fan, kolla då. Jag kan kolla. Ja. Nej, inte det. Nej. Är det bara de vanliga grejerna? Du får ju kolla lite ordentligt. Ah, inte sitta. Vad har du gjort av det? Jag vet inte. Här är något. Alltså. Oh! Yes! Jätter fyra! Magic! Jag var helt okej, mamma. Hela min telefon. Åh, vad fruktansvärt. Vi ska då aldrig äta en sån kebabrulle i Örkeljungen när vi åker till Västern. Det var det värsta. Det är inte bra för dig att sitta så länge på toaletten eller har sagt det. Han har såna problem med sina hemorrojder. Ja, det är synd om det faktiskt är riktigt synd. Ja, och han har varit hos doktorn. Och doktorn sa till honom att ja, men det här är absolut ingenting att leka med. Nej, sa Ragnar, det gör jag inte heller. Nej, gör det inte? Nej, för fan, jag håller inte på med de jävla hemorrojderna. Nej, han har som hemorrojder. Ni skulle inte tro att det var sant. Ni vet, när han simmar naken ser det ut som att ha en flock anker efter sig. Ja, det är säkert. Du vet, en gång när han kom långt ut och simmade, en gång och simmade, sprang en liten pensionär igen och försökte mata ankerna. Det blev så hård i magen. Ja, det var så hårt. Vad fan, de gubbarna sätter sig på den tar inte om det. Nej, de var inte här inne. Ja, men dessa känner jag igen. Detta är ju Yvonnes kusiner, de har jag dansat till. Så. Ni kanske kan spela något, ta något ni kan i så fall. Någon ja, men vad fan, ut! Ja. Kan vi inte ta en sång som man kan göra och för dem? Men inte kan göra som man kan göra. Sicka bra idé, Ragnar. Den tar vi! Vi har nämligen en egen låt som vi har skrivit till oss själva. Så vi kan ju spela lite. Ja, den handlar om... Oh, det handlar om oss och våran kärlek och vårat liv som vi lever i. Det är så svårt att prata om. Du får berätta, du är bättre på det, Ragnar. Ja. Det var en kärlek som var lång innan jag kände mig med betalningen. Så man sa, idag så länge de tänkte för att jag skulle dansa i jävlarna. Jag satte mig i bilen när jag körde in så vet du, så sedan var sedan de kom fram till hotellet. Och så betalade jag inte när jag gick in. Och då tog det jag tänkte, men jag tänkte, vad fan då? Och då vet du. Då såg jag ut, stod där i Sibarons jävla granne som är det som är. Och jag tänkte, vad jävlar det är med mig? Jag bara, just det, kommer sen. Det är fan som jag går dem, då ska jag ha det henne. Får jag mig på en liten gång? Ja, så har jag inte. Nej, så sa jag inte. Och sen så hela natten så. Och vi blev då fnäst. Och sen ett i stort. Nej, men jag tycker vi tar den låten. Ja. Den är bra. Den är fin. Folk! Ha! Lyssna åt! Ha! Det här är Ragnar! Yeah! Han ska lägga några feta ring! Oh yeah! Gå Ragnar! Gå Ragnar! Jag är lite på dörren, jag vill ha många halsa! Jag är dålig telefon, jag vill ha halsa! Och jag är bara i tom och jag ska finna gang! Ragnar tyckte jag var för bra för att vara sant! Och jag uttänkte jag och jag är väldigt törstig! Vad fan var jag? Bra. Tack så mycket, det är så mycket lovis.
Det är snyggt med synen! Ja, då börjar vi närma oss kvällens slut, mina damer och herrar. Jag satt och tänkte där ute. Alltså, vi har ju till stora delar byggt våra karriär på anekdoter och roliga historier och ni vet sådär. Ja, så är det. Skulle det inte vara lite schysst att sluta med varså en rolig historia? Jo, visst. Har du någon? Jajamän! Men jag har en som är så jävla. Den kan jag ta. Den är sann. Jag är ju både farmor och mormor. Och lilla Arvid sov över hos oss en natt. Och på morgonen så var det väldigt viktigt att Arvid fick på sig sina kläder fort som attan. Och sina nya tennisskor med snörning. Och ja, alltså ner är väl inte så himla svårt att komma. Det är värre att komma upp. Sen så jag gjorde det enkelt för mig att lyfta upp Arvid på soffan. Så behövde jag inte böja mig så djupt när jag skulle knyta skorna. Och jag hade mitt nattlinne fortfarande på mig med lite dekoltage. För jag vill vara lite snygg om nätterna. Så följdaktligen så såg jag Arvid rätt ner på mina tuttar när jag stod och knöt där. Så säger han, men farmor, går din rumpa runt om? Ja. Det är inte så lätt med anatomin alla gånger. Nej, vad ska man tro? Nej, men det påminner mig om en annan liten söt historia faktiskt. Det påminner mig om en lite fulare. den är inte jätteful. Lite söt där också egentligen. Ja, det tycker jag nog. Kerstin hade varit på sån där sexleksaksparty. Gubben satt hemma och väntade på att hon skulle komma hem. Han var lite nyfiken vad hon kunde tänka sig ha med sig då, vad hon har köpt. Som hon har saknat tidigare i livet. Eller i underlivet, jag vet inte. Ja, i alla fall. Så kom hon hem då och då sitter gubben där i soffan och säger han, nå Kerstin, hade de något i min storlek? Ja då, sa Kerstin, det hade de, men de köpte tyra allihop. Tyra? Varför det? Hon skulle ha dem som hörselproppar till älgjakslag. Står ni här ute och berättar vitsar? Ja, men det vill vi vara med på. Ja, det är klart ni får. Jag har en. Jo, det var så här. Att det var en man som gick hemma och städa. Han gick där med sin dammsugare och påtas och under sängen så stötte han på en låda som han drog ut. Och där i lådan ett VHS-band. Så han tog upp det och tänkte, vad i helsike är det på detta? Så han gick ut i vardagsrummet, satte i VHS-bandet i VHS-spelaren och så satte han på. Och där fick han se sin fru ha sex med en främmande man. Och jag tänkte, men vad är... När man, han blev helt chockad, stängd av. Och så satt han sig i sin fåtölj och så sa han, vilken jävla tur att det bara var på film. Ja. Jo, ja. Ja! Ja! Kommer jag inte riktigt ihåg vad jag skulle göra, men... Ja, jag kan ta det än. Jo, innan det här projektet började så ringde jag till våran producent som vi har. Och sa det att jag tycker inte att mitt gage, min lön, speglar min kunskap och mitt engagemang. Nej, sa han, men vi kan ju inte låta det svälta. Jag tar den med. Ja. Jag tar den. Det var två väninnor som satt och fika och så sa den ena att jag sitter här och grunnar på om jag skulle ta och operera mina pattar. Det är jag. Ja, sa den andra. Gör det, för att det har jag gjort och det blir så bra. Jag är så supernöjd med detta ingreppet. Så att nu sitter jag och funderar på om jag ska ta och bleka rövhålet. Nej, sa den andra. Tror du verkligen att din man passar i blont hår? Det fick du med rövar. Då slutar vi med flaggan i topp! Nu fick den liv igen. Nu fick den liv igen, den gamla buskisen. Vi tog emot den.